Tjena vänner, välkommen tillbaka till min kanal. Idag är vi tillbaka till lastbilstemat och vi ska kolla ut vad kostar ett C-kort och ta på en körskola. Är det intressant? Tryck tumme upp, kommentera och prenumerera och allt det där. Så går vi in på videon direkt. När jag ska göra den här videon så tänkte jag att det här blir en kort video, enkelt att göra. Googla lite så får man fram siffrorna direkt. Men ack, det här var en djungel. Och är ni inte intresserad av den här djungeln för att hitta priserna så kommer jag lägga kapitel så ni kan hoppa fram till sista kapitlet, om jag kallar det sammanfattningen sånt. Jag berättar priserna lite snabbt. Men först bakstorren. Jag valde 8 eller om det var 9 körskolor i Sverige. Från Helsingborg i söder till Sundsvall i mitten av Sverige. Och Göteborg, Stockholm och lite allt mellan där. Ja, gick in och tittade då. Det visade sig att ingen har nästan samma längd på sin körlektion. Den kortaste 35 minuters lektion. Och den längsta 110 minuters lektion på de jag tittade. Och det gör det inte så helt speciellt lätt att jämföra. Så det jag fick göra det var räkna ut minutpriset och sen valde jag själv. Ja, det var ingenting. Det var nog bara ett hjul bakom. Valde jag själv att normalt sett kör man dubbel lektioner. Så 100 minuter valde jag som en lektion. För de som har kortare, de kör nästan alltid dubbelt. Men strunt samma. Det är bara för att jämföra sen. Men tänk på det när ni bokar en lektion. Hur många minuter är lektionen? Det kan se billigt ut. Ah, 1700 kronor. Men sen om en 35 minuters lektion. Då är det inte så. Då är det ganska dyrt kanske. Ja. Så all prisarna jag kommer att presentera är per 100 minuter lektion. Vad var det mer? Ja, på teorin. Var en djungel också. Visst inkluderar de fysiska böcker. Elevcentralen. Sen är det ingenting mer. Då ser det ganska billigt ut. Någon annan hade någon avgift, inskrivningsavgift inbaka där. 500 spänn extra. Då blir den högre. Och vissa la den på sidan om. Vad var det mer? Ja, ett par körskolor hade teori på plats. Så du fick sitta i klassrum och lyssna på en lärare. Det kan vara bra om man tycker om det. Ja, med skillnader, vissa digitalböcker, vissa hade inte elevcentralen utan de hade egenskapna frågor. Ja, det är lite svårt att jämföra, men ni får ett hum. Ni får kolla exakt på vad eran körskola erbjuder. Och ni kanske kan köpa bockarna begagnat. Då vill ni bara ha elevcentralen kanske, frågorna där. Då är det bra. Men kolla. Men ni får tom igen. Var billigaste till dyraste här. Vi ska inte prata om CE idag, men det var samma problem där. En som var lätt var YKB, men det tar vi också i nästa. Ja, nästa veckas. Men vad var det mer? Ja, så skiljer ju självklart. Vad har de för lastbilar? Är det nya, är det gamla? Var ligger det? Det var en sak till det var jättestor skillnad på. Det var när du ska köra upp så vill du hyra en lastbil av dem. Det går ju att ta en egen, men jag rekommenderar inte det alls. För det är massor av krav. Den ska väga viss, den ska vara lastad på viss sätt, det ska ha ett visst skåp. Den ska vara viss tung. Ja, en massa regler. Så det blir svårt för er att hitta en perfekt. Så det är bättre att hyra. Men i den där hyran, vissa, då står lastbilen på plats. Sen kommer du dit och kör upp och sen lämnar du den på plats. Ingenting ingår mer. Ekorra i skogen där. Andra, så ingick det en uppvärmning som de kallar. Du kör till där man kör upp. Det kan vara allt från 20 till 40 minuter. Och det är grymt bra kan jag säga, av egen erfarenhet.
Svårt att gå och filma samtidigt. Men då blir det dyrare också. Då blir det som en halv lektion. Eller en lektion. Och någon hade en hel lektion som ingick. Innan uppkörningen. Och sen får du köra tillbaka igen. Så priserna skiljer sig. Så ni kommer bara få komma med. Ni kan inte ta det exakt. Och sen det står som ni kommer säga. Ingen vet ju hur många lektioner de behöver på förhand. Har du kört traktorer och grävmaskiner och kanske kört lastbil innan? Ja, då kanske du bara behöver friska upp då. Och då räcker kanske 3 lektioner för att få koll på säkerhetskontrollerna och ja, kom igång igen. 300 minuters lektioner. Men har du inte kört lastbil innan? Då måste du ha en gudabenådad talang för att klara på 3 lektioner. Eller jäkligt tur. Det är 6-8 lektioner ganska vanligt om man är lättlärd. Om man är lite tyngre som jag, ja, då kanske du bara 10-11 lektioner. Och du kanske missar en uppkörning, måste ha en extra lektion. Vad då kostar uppkörningen? Ni förstår. Det kan rulla på. Jag kommer lägga exempel sist i filmen. Vad det kan kosta så. Men nu ska jag traska vidare och lägga ner kameran en stund. Jag tar upp dem om en stund. Hej, en liten stund. Jag hittar en plats och sätter mig ner och ta en kopp kaffe. Ska vi gå igenom priserna. Jag har med en fusklapp här. Men ni ska inte se när jag läser på den hela tiden. Så ni får se på stegen. Ni ser. Oh, där. Där har ni den fina stegen. Så kan jag läsa i lugn och ro här. Ska försöka lägga upp priserna på skärmen också. Du vill ta sig kort för lastbil. Det första du måste göra är att ha ett läkarintyg. Och det jag hittade på nätet så låg de flest på, den billigaste på 895 och de flesta på mellan 1000 och 1200. Kanske finns billigare och kanske finns dyrare, men inte jag hittade. Den som fanns i min stad, de hade inget pris och de är säkert dyrare då. Det kan behövas om du har mycket hälsoproblem att du har intyg med dig från en vanlig läkare eller en optiker eller något sånt. Så det kan bli extra kostnader. Alla skriver ett skriftligt prov. Skriver du det på dagtid är 325 kronor. På kvällstid är det helg 400. Och det är ju varje skrivtillfälle du har. Så det blir ju dyrare om du missar självklart. Teorin som jag pratade om innan så varierar den väldigt mycket. Vad som ingår. Men det billigaste paketet jag kunde hitta med bar teori var 1800. Och det dyraste var 6250. Och de flesta låg väl mellan 2,5 och 3,5. Men vissa av de här billigare, de tar ju extra för inskrivning. Och det var runt en 500 lapp för att skriva in det hos dem. Så kolla upp det där. Kanske ser bra ut, men är inte så bra. Och sen ska du köra upp. Då är det 1650 kronor om du kör på dagtid. Tillåt om kvällstid och helger där du bor så är det 2145. Och så måste du hyra en lastbil. Billigaste var 1600 och dyraste var 6000 för hyra av lastbil till uppkörning. Men som sagt var det här ingick det i olika saker. Den här 1600 är säkert bara själva uppkörningen, ingenting du mer. Och 6000 hoppas jag verkligen att du ingick en lektion innan eller något sånt. Och ja, så har jag inte skrivit upp här, men du ska egentligen ta ett foto varje gång du tar ett nytt behörighet. Så när du tar ett C-kort så är det ny behörighet 80 kronor extra. De här priserna ska höjas, men jag vet inte när. Men det här var just nu, vad är det, första, andra, 3 maj när jag gjorde det här. 2024. Så absolut minimum fasta avgifter är 6770 till 15995. Som ni har ett ganska brett spann där. Men det är det absolut billigaste du kan komma undan med och göra på en trafikskola. Men tänk på att du har inte tagit någon körlektion på det priset. Körlektionerna räknar jag till 100 minuter.
så blev det, jag kommer få ett jämförspris. Billigaste körskolan har 2500 kronor då. Dyraste är 3714. Och minimum, jag kan inte säga att någon tar mindre än 300 minuters lektioner, hur duktig du än är. Och då skiljer det mellan 7,5 till 11 år. 11 och 1. Mer vanligt är väl ta runt 8 lektioner. Nu har jag inte räknat några exempel på det, men ni kan ju räkna ut själva. 10 lektioner blir 25 000 till 37 000. Och behöver man mycket lektioner, man kanske missar uppkörningar och man behöver lite mer hjälp. Då tar man 15 lektioner och då är det 37,5 till 55 000. Då skiljer det nästan 20 000 beroende på var ni kör upp. Så det absolut billigaste ni kan komma undan med fasta kostnader och tre lektioner är 14 270. Det kommer man inte komma undan billigare. Det är, jag kan säga, det är omöjligt. Det, då gör du allting billigaste, du hittar billigaste skolan. Sen jag skrev dyrast där, men det stämmer inte. Men om du väljer den dyraste skolan, du tar 15 lektioner, men du klarar allting på första försöket, då kostar det 71 705 kronor. Så det kan bli dyrt fort. Så svaret är ju ganska flytande. Vad kostar en C-kort? Mellan 14 000 och 71 000. Det är mitt svar. Och kan bli ännu dyrare. Nu är jag tillbaka i bild här. Får ni se det här. Otroligt slitna nyllet. Ja. Sammanfattning. Det är otroligt svårt. Och det varierar otroligt mycket priser vad man än väljer. Så självklart finns det ju paket. Många erbjuder 10 lektioner med teori 25 000. 10 lektioner plus uppkörning. Så ni kan få det billigare. Så gör er tant på den närmaste i stan. Och det kan ju vara att den är billigast, men de är oftast billigast av en orsak. Kanske gamla traktorer eller lastbilar menar jag. Och kanske lärarna inte är de absolut bästa. Men mitt råd, kolla upp noggrant för det kan bli fruktansvärt dyrt. Och när ni börjar missa lektioner och måste köra upp igen så är det väldigt dyrt. Så det är bättre att ta en extra eller två extra lektioner innan och nöt in det där så man klarar uppkörningen. Sen vet ju aldrig det. Ska ni missa någonting, missa uppskrivningen för det är billigast. Hade jag någonting mer? Jo, en sak jag märkte. Väldigt få har simulatorer som de pratar om i priserna. Jag hittade en, de tog 250 kronor i timmen eller 55 minuter för att använda deras simulator. Antar att det är Skillster då. Och framförallt sen på CE vi tar nästa vecka så kan simulator vara till bra hjälp i backningen framförallt. Och ni kan spara mycket pengar om de har det. Men det var allt för idag. Ha en underbar dag. Så ses vi. Hej vänner.